Lovisa Kristina Berglund född 1827 var gift med Erik Lundin född 1832 och död år 1900. Tillsammans hade de dottern Selma Erika född 1856, sonen Erik Willen född 1864 samt sonen Johan född 1868. Själv dog Lovisa 1907. Stengrunden efter familjens stuga kan fortfarande ses in vid gården i Oppström. Lovisa drygar ut sina inkomster med att ha fosterbarn och barnhusbarn från Stockholm. Ett av fosterbarnen, Gustav Kandorf, blev med tiden förgyllare med Stockholms slott som arbetsplats. Han glömde aldrig vad hans fostermor gjort för honom, vilket stenen utvisar. På stenen kan vi bland annat läsa ”Haft tack för allt du varit i en moders ställe”.